1336, lös följande system Använd substitutionsmetoden eller additionsmetoden. Eh, jag kan blanda dem. Eh, vi gör det. Vi börjar med additionsmetoden och sen slutar med substitutionsmetoden. Okej, okay. eh, För att lösa den så vill jag att vi ska ha flytta x där, så negativ 2,0x. Negativ 2,0x. Så att jag får negativ 2,0x adderar med 12 i. är lika med negativ 5,4. Får vi också 0,8x plus 14 i. lika med 78 så 20 och 8, var träffar de? 40. Alltså 4. 40. 8 gånger 5 är 40. Eh, då gör vi det då. Okay. Så om vi multiplicerar den här med 2. Och den här med 5. Så får jag 4, negativ 4, 0x. Adderar den med 24 i, eller Lika med 8, 10,8. Negativ. Och den andra blir negativ 4, 0x. Nej, positiv 4, 0x inte negativ. Och sen adderar den med 270 i eller lika med, jag använder mina räkningar, 7,8 multiplicerat med 5. 39, .0. Så att om vi adderar den nu så får vi, den här blir noll. Så har vi 9,4y eller lika med.

jag Hoppas att ni ser den. Jag har vattenstämpel där. Jag Hoppas att ni ser den. Så y är lika med 28,2 dividerat med, med, 28 med 9,4. Så får vi 3. Då är vi klart med i är lika med 3. Då tar vi substitutionsmetoden. Då. Så har vi, vi använder ettan, säger jag. Så har vi 1,2 multiplicerar med 3 är lika med 2,0x minus 5,4. Adderar vi med 5,4 adderar med 5,4 så får vi 3,6. 3,6 adderar med 5,4 så får vi 9 är lika med 2,0x dividerat med 2,0x. 2,0. Nej, äh, 2,0 bara, inte med x. Oj. Vad gör jag? Så. Ett 2 här så har vi x är lika med 4 kan 5. Så har vi x som är 4,5 och y som är 3. Ska vi titta på b. Eh, om jag tar minus b där Så får jag, om minus b där så får jag 1000 a eller lika med 10b minus 330. Sen får jag här 100a lika med negativ b plus 27. Så att när jag multiplicerar den här med 10 så får jag 100a eller äh, lika med 10b minus 330. Sen har vi också tusen A, är lika med negativ B, minus plus, 270. plus Så den här blir noll, så har vi 2000 A, är lika med negativ Hmm. 160 Nej, 60. Då dividerar vi med 2000. 2000 Så får vi A är lika med 6 av 200. Då dividerar vi med 2. Så vi har negativt 3 av 100. 0,03 Negativ 0,03 Och då tar vi 2 eh, nu då Vi tar 2 den här gången också Nej, äh, inte också Den här gången, vi tar 2 Så sätter vi in 100, multiplicerar med Negativ 3 jag vill inte ha den där. 100 multiplicerar med negativ 3, delar eh, plus b är lika med 27. Och det här blir negativ 3 plus b är lika med 27. Om där med 3, adderar är med 3. Så har vi B är lika med 30. Som ni ser nu. Så att vi har förbi nu då uppgift B. Vi har A som är negativ 300 del, eller 0,03, negativ 0,03 om ni vill. C är lite enklare, så om jag multiplicerar den här med negativ 1 så får jag den här nu då. negativ 0,1z och sen vi positiv x nu då. och sen negativ 44 är lika med 0. Och sen vi har 0,08z. Kanske kan ta bort den där. och sen där Z. Minus x adderar vi med 50 är lika med 0. E 0,1 Z. Så har vi negativ 0,1 adderar vi 0,1 08, så vad blir det då? Negativ 0,02. Så negativ 0,02z. Den här är 0. Och vad blir det? 6. Lika med 6. Min hjärna funkar inte. Minus 44. Ja, oh, 6. Lika med 0. Adderar vi med 6 båda led, men subtraherar vi. Subtraherar adär, vi med 6, med så Den här blir så 0, så har vi negativ 0,02z är lika med negativ 6. Dividerar vi med negativ 0,02. negativ 0,02. Förlänger vi med 100 så 600 dividerat med 2. Där är 300. Alltså z. Z. X här. En z här är lika med 300. Och x där. Där x är vara. Vi tittar. Vi läser x nu. Så har vi, vi kan använda ettan, det spelar ingen roll. Har vi 0,1z minus x plus 44 är lika med 0. Men jag adderar x där till båda så att jag har ingen xr Så har jag 0,1 multiplicerat med 300 plus 44 är lika med x och 1 av... Jag pratar med procent nu. Men 0,1 är det spelar ingen roll. 10 av 3, 300 är 30. Så har vi... Det samma sak. Att dividera det med, med 10. Så har vi 30. Så att 30 plus 44 är 74. Är lika med x. Så vår x här är 74.